Okej, ni ser riktigt såna pro och äventyrlig ut. Att, vem är ni och vad kommer ni att göra? Hej, jag är Christian Herlin och vi ska cykla till Korppu. Och vem har du med? Jag har Markus Backman. Ni kan ju säga era namn. Det kan vi också. Ja, det går ju. Alexander Grutén. Och Lina Gröning. Okej. Och några av er har redan vandrat och testat några delar av vår rutt från mellan Åbo och Korppu. Men ni blev taggade och vill komma på nytt. Vill ni berätta mer? Ja, det var jättekiva rutt. Och medan vi gick så kom vi på den idén, eller egentligen efteråt, att varför skulle inte vi testa att cykla samma rutt? Och kolla om det funkar lika bra som att gå. Okej. Och ni fick sen två nya att komma med. Varför blev ni också taggade att cykla på en sån här vacker tidig, ganska kylig aprildag ut till Korppu? Skogen kallar. Vi valde genast att tilta. Så det här ska bli jätteskönt att slå läger och det, kanske fiska lite. Ja. Som är lite äventyrliga att säga så. Det var ett lätt beslut att komma med. Ja. Har ni någon kontakt till någon i Korppu som ni ska på det sättet tälta hos? Ja, vi har lovat markägare att tälta på ort och ställe. Så det. Och ni två som har inte varit med, vad har ni för på det sättet förväntning på den här resan? Pilgrimsfärden. Oj, herregud. Det var svårt. Att utforska rutten och att liksom ta sig fram på ett annat sätt än vad man annars brukar. Man brukar kanske åka buss eller taxi annars, men nu måste ju cykla och se hur det går. Okej. Okay. Brukar ni annars cykla eller vandra mycket? I yngre dagar kanske. Det är länge sedan jag har cyklat längre sträckor. Eller tränat för den delen. Så att det blir faktiskt en utmaning för mig själv personligen. Hur är det med ni två som är de här erfarna i gruppen? Vad vill ni uppleva på den här resan som ni kanske upplevt på hösten eller väl saknade från hösten? För finner ni på när det var ganska kallt, ganska sent i november? Nu jag har just tyckt om att cykla mycket och nu vill jag också cykla också försöka hitta i terrängen vägar. Jag tycker just om den sortens cykling mera i skogen och så. Sen så och nu den här gången så vill vi också liksom testa att övernatta hela i terrängen helt ute. Mm. Och ni är idag och några av er också fortsätter imorgon. Så om det är någon som ser er längs vägen, önskar ni kaffe eller lite skjuts eller kanske någon kan vinka åt er? Kanske någon kan vinka, ja. Ja, det räcker. Eller en chocolate bar. Chocolate bar, okej, gissa. Bra. Men jag önskar lycka till er och jag hoppas att det regnar inte så mycket som de har lovat ikväll, men lycka till bara. Tack så mycket. Hej då. Hej då.